Tjena, Peter Jönsson här. När var det nu? 89. 89 var det. Det var länge sedan. Det är inte många minnen kvar, så nu vill vi att alla ni supportrar åker upp till Stockholm och stöttar våra blåa killar till att ta hem den här kuppajävelen. Så se till att åka upp. 10 maj smäller det. Det är då den ska hem. Hej Malmö!